Hur är det då med överlåtelse och andrahandsuthyrning gällande lokal? Ja, vi kan börja med att definiera lite vad vi menar med de här sakerna. Överlåtelse, då menar vi försäljning, gåva eller byte. Och det här är ett begrepp som förekommer på många ställen i lagtext faktiskt. Vi kan säga fler exempel ifrån jordabalk där det gäller överlåtelse av fast egendom. Fjärde kapitlet har vi mycket regler kring det här med överlåtelse av fast egendom. Och det är samma definition då, alltså försäljning, gåva eller byte. Det är det som definieras med överlåtelse. Huvudregeln är att det inte är tillåtet att utan hyresvärdens samtycke överlåta lokalen till någon annan. Och det här framgår av 12.32. Här har vi också då ett undantag. Nyss i förra delen av den här lektionen så pratade jag om undantaget från huvudregeln att man inte får ändra ändamål av lokalanvändningen. Och då sa jag att hyresnämnden kan tillåta det här. Även gällande överlåtelse så kan faktiskt hyresnämnden gå in och ge tillåtelse under vissa kriterier då. Ett sådant kriterium är att hela verksamheten överlåts och att verksamhetens art inte förändras. Vi stannar där och säger vi att alltså hela verksamheten, man måste alltså överlåta hela näringsverksamheten, inte bara själva hyreskontraktet. Så har jag en skoförsäljning och bedriver det i en lokal som jag hyr så kan jag överlåta hela skoförsäljningen till någon annan. Och då kan alltså även hyreskontraktet överlåtas i och med detta. Då har jag inte heller förändrat verksamhetens art, det vill säga ändamålet vi pratade om nyss, utan det är detsamma. Samtidigt som då hyresvärden inte får befogade anledningar att motsätta sig att hyresvärden överlåts. Vad kan vi ta för exempel där? Ja, men om det är så här att jag har ett hyreskontrakt och bedriver en skolverksamhet och jag har väldigt god ekonomi och när jag fick det hyreskontraktet så gjorde såklart hyresvärden en koll på min ekonomi och såg att jag kommer ha möjlighet att betala min hyra i tid och så vidare. Den jag överlåter till däremot har jättestora skulder och jätteklantig på att bedriva näringsverksamhet och hyresvärden vill absolut inte ha den här som jag då vill överlåta min verksamhet till som hyresgäst. Ja, i det läget så kanske det skulle vara att anse som att hyresvärden har befogad anledning att motsätta sig överlåtelsen. Man kan också lägga till att hyresgästen måste ha synnerliga skäl om hyresförhållandet varat i mindre än 3 år. Det vill säga, har man inte haft lokalen så länge så ska det mycket mer till att man får överlåta det kontraktet till någon annan. Så huvudregel, det är inte tillåtet med överlåtelse utan samtycke från hyresvärden och det har vi 12.32. Sen har vi undantagen då att hyresnämnden kan ge tillåtelse. Hela verksamheten ska överlåtas inklusive bibehållet ändamål. Man ska syssla med samma sak. Inte befogad anledning att motsätta sig från hyresvärden och om man har haft lokalen en kort tid så måste man ha synnerliga skäl som hyresgäst att få överlåta. Andrahandsuthyrning då är också kallad sublokation. Sublokation, det är den juridiska benämningen egentligen på andrahandsuthyrning. Samma sak här, det är inte tillåtet utan hyresvärdens samtycke. Det här är huvudregeln och det är 12.39. Undantag igen om hyresnämnden ger tillåtelse. Och här ska man då pröva hyresnämnden ett antal olika saker. Bland annat så kanske man kan hävda att är man sjuk under en period eller så och inte kan bedriva sin näringsverksamhet så skulle man kanske ha möjlighet att hyra ut lokalen i andra hand. Det finns ett antal olika sådana här möjliga anledningar till att få hyra ut i andra hand som alltså hyresnämnden prövar. Vi behöver inte gå in i mycket fler detaljer kring det egentligen, utan vi konstaterar att samtycke krävs från hyresvärden som huvudregel 12.39. Hyresnämnden kan besluta att mot då hyresvärdens vilja ändå tillåta andrahandsuthyrning om man till exempel kan hävda sjukdom eller någonting sånt. Och att hyresvärden inte har återigen befogad anledning att säga nej. Det var det om överlåtelse och andrahandsuthyrning.